Hej, Julia Simma här och välkommen tillbaka till Sims 4 100 Baby Challenge part 40, tror jag. Och idag ska vi föda barnet och vi ska faktiskt gå på restaurang, guys. Ja, ni hörde rätt, vi ska gå på restaurang för att jag har köpt Dine Out. Woo! Ja, det var 2 veckor sedan jag spelade in en video, kanske 3 nu. Men ni fick en video förra veckan för att jag spelade in den före jag åkte till Finland. Så ni har säkert redan hört om allting i den videon, men om ni inte sett den borde ni verkligen gå och se den. Ja. Så jag har verkligen saknat er och verkligen saknat att spela in, men nu gör jag det äntligen och vi ska på restaurang. Nu idag, typ nu efter att hon har moppat, så ska vi åka. Och jag har... Ska vi ta med någon? Vi kan ta med tjejerna som inte är i skolan då. Så vi kan ta Milla, Elisabeth, Sara, Thea, Tora. Så vi alla kan åka på restaurang. Och jag har laddat ner en restaurang från galleriet. Och alltså den är ganska så... Alltså den var väldigt vit och så här jättelite inredning. Så jag försökte göra den lite mysigare än vad det var. Så ja. Hoppas ni kommer tycka om det. Let's go. Nej, vart ska du nu? Vet du vad? Fråga kompisen. Ja. Så, vi åker nu, Kristina. Jag vet att du typ mår illa eller någonting, vad det nu då är. Men nu åker vi, Kristina. Vi åker. Så, då är vi här och det heter Wolf Trap Bistro och man ska på sig sina fina kläder som ingen av dem just nu har på sig, men okej. Okay. Så här har vi nu Kristina och alla tjejerna. Och här är restaurangen som ingen är i. En kock har vi här. Lisa Björk. Och vi har värden Elisabeth Dahl och servitör Erik Persson. Och det verkar vara de enda människorna här. Eller jo, här uppe är det lite människor. Okej, okay. Vi har en naken kvinna. Marcus Flex och Kjellstrand. Och vi gud, Kjellstrand det här. Och vara mixolog. Ja. Som ni ser så har jag haft lite blått tema. Alltså det var inga sådana här... Det var inga blommor här. Det var inga blommor på bordet. Det var inga gardiner. Alltså det var väldigt kallt och eländigt tyckte jag. Så jag fixade upp det lite. Så det vi ska börja med är att vi ska gå och be ombord. Så alla tjejer får komma med oss för att... Och ja, det här kommer bli extremt dyrt för oss för att det är vi som betalar för tjejerna. Så att tagga typ var punk efter det här. Men det är okej. Okay. Kolla vem som... Okej, bra. Nu drar Kjellstrand. Kolla vem som är här. Christer Falk. Men han minns han inte. Oh god. Det här är bordet vi ska sitta på. Och deras kläder är som vanligt inte de finaste. Är vi alla här? Tjejer, sitt kvar, tack. Ja, tack. Vi gillar vårt bord. Tjejer, varför sitter ni inte kvar, tjejer? Elisabeth. Hörrni. Nej. Alla kommer och sitter. Vi kan sitta ner och prata. Det här kommer bli så mycket kaos, känner jag. Vänta, är det en björn här nu? Åh, gulligt, en björn där! Ja. Okej. Okay. Om de här... Tora... Om vi skulle kunna typ ropa på det att komma hit. Och sitta ner med oss andra, skulle vara snällt. Så, nu är vi alla. Så, att, vad säger som att vi börjar med att vi beställer åt bordet. Och, alltså, man kan ta en trerätters middag, men eftersom att vi är 7 personer så kommer det bli så dyrt så vi kör bara en rätters. Kom igen. Okej, Christer, gå. Okej, det här kommer bli mycket det. Vilka pengar kommer gå åt? Så här är allt man kan äta. Det finns aptitretare, huvudrätt och efterrätt och så då såklart dryck. Okej, jag är ju gravid. Kristina, där är du. Du är gravid. Så du får ta lite juice med is, Kristina. Jag är ledsen. Nej, det kanske du inte vill ha. Bästingar, det kanske du kan ta. Det tar du. Och...
typ... Du vill ha det, säger vi. Ljus med is vill ni två ha. Det här är svårt att välja. Du vill ha det för du känner dig lite fin. Extra fin idag. Och salta laman vill ni två ha. Så, nu har alla en dryck. Då ska vi gå på huvudrätter. Och Kristina, hon vill ha en sötad havsborre. Och fisktaco, det tycker du väldigt mycket om. Fish and chips tycker du väldigt mycket om, säger vi. Alltså, jag vet inte om vi gör det, men det är jag som väljer mat till dem, så de får leva med det de får. Så, och nu har vi summa här, blir 182. Yes. Så att nu när vi har beställt så kommer det komma en servitris, eller servitrisen kommer komma till oss. Och ja, han kommer göra det snart. Och ta vår beställning och så får vi, som ni ser där, bara ta och vänta på vår mat. För att nu går han med maten upp till de här, eller till vem då går han upp med mat till? Det finns ingen att ge maten till. Eller jo, Christer, jag tror Christer sitter här. Bara det att Christer inte vill sitta där just nu. Christer, kan du gå till ett bord, tack? Ja, och som ni ser så är vissa av dem utan topp. Sorry. Nu kommer en till kock. Tjena kocken. Nu går Christer till sin mat, tror jag. Ja. Som ni ser, det är väldigt enkelt på ett sätt och fint tycker jag. Kolla, nu ska jag ta vår beställning. Eller han tog den redan, vi missade. Oj. Och nu går han till kocken och säger vår beställning. Och då kommer kocken såklart ta och göra den till oss. Vi måste gå på toa. Då går man på toa. Så enkelt är det. Och vad den här klänningen är fin på dig, Kristina, fast du är gravid. Och hon är gravid i tredje trimestern, så hon... Om 3 timmar är hon i tredje trimestern. Så att hon kan föda medan vi är också. För att, alltså, det tar en stund för maten till att komma. Nu också för att vi är 7 personer. Christer, vad gör du? Christer, vad gör du? Du börjar bli läskig. Nu börjar det komma mer folk hit också. Nu har du också kommit hit som servitör. Så nu är vi 2 servitörer här. Det är bra. Då borde det gå extra fort allting. Christer var läskig. Nu bara går han och bara lämnar maten på golvet. Alltså, va? Christer, okej, nu bygger hon nu lite. Sätt dig ner, Sara. Så, Camilla. Hur har livet varit? Beröm din klädstil. Du är väldigt snygg idag. Du är nästan den enda som har på dig kläder. Du har också på dig kläder. Nu går vår mat. Åh, nu har alla fått sin mat. Och så kan man... Nej. Åh nej, vi kan inte ta bild på den. Vi vill så gärna ta bild på vår mat, men det kan vi inte. Ja, vi kan i alla fall ta en sån här bild. Nej. Från, oj, ett minne av när vi alla äter. Vi har tjejmiddag. Yes, allihopa. Kan någon snälla ta bort det där som ligger på golvet? Det måste ju vara ett jobb så ni kan gärna göra det. Så, nu har vi tagit lite bilder här. Om inte de tänker ta bort det, tänker jag ta bort det. Det stör mig på att det ligger mat på golvet. Och ja, det här är typ diskhorn. Vänta, va? Det är 3 servitörer här. Jäklar, det här borde gå fort. Det är inte mycket kunder här. Det är ett jättestort ställe, men det är liksom vi. Ja, det är bara vi här. Nej, det är hon här också. Stelt, servitörerna har typ ingenting att göra. Ja, vi har en mysig middag. Vi kan ta den här bilden också, det är fint. Alla vi har en mysig och fin middag tillsammans. Eller egentligen lunch, vänta vad gör jag? Oh shit, jag råkar visst filma. Jag råkar visst filma. Och varför står du här bredvid oss nu? Elisabeth, vi vill inte prata med dig.
Vi kan fråga dig om diskutera danstekniker. Och vi kan vara lite roliga med dig. Vi kan skämta om gamla tider, Sara, när du fortfarande bodde hos oss. Och nu tar de all vår disk. Vi blev klara ganska fort nu så att med maten och äta den. Så att vi skulle egentligen kunna ta efterrätt också. Ja, jag tror vi tar efter också. Vi har ju pengar till det. Sånt. Rika. Vi ska bara låta dem få ta... Moira. Okej. Okay. Det där var inte schysst, men... Okej. Okay. Oj, nu lär buggan där också ur. Alltså, jag vet inte vad det är, men alltså, de buggar alltid ur lite när det gäller med maten. Eller disken med det. Vi kan beställa efterrätt också, tror jag. Vi gör det. Vi beställer efterrätt. Kristina, sätt dig ner, tack. Så vi tar och beställer efterrätt nu också för att vi kan någon snälla plocka bort det här. Det är tre servitriser runt bordet. Kan ni snälla plocka bort maten? Så, till efterrätt kan... Alltså tyvärr så får ju inte hon är gravid så hon kan bara ta... Hon får ta lite söt och krydd i Kristina. Vi måste tänka på att hon är gravid. Och alla andra kan ta det där för det är fint. Så, vi är redan uppe på 392. Vi ska gå hela vägen till efterrätt där, okej. Okay. Det vill alla ni ta. Och så vill vi ha citronstång till henne. Chokladtårta till dem. Så! Ja, 482 på det där då. Så, nu tar de alla det. Och vi väntar bara på att få ta vår beställning. Och alla pratar om mat. Alla är typ in till mat. Ej, kan ni snälla ta våra bestick eller? Eller det där vi har här, tack. Men alltså, vi vill beställa. Så, nu beställde vi just maten som ni såg. Hon tog den. Så nu ska vi bara vänta på den igen. Och det är bara vi här. Stelt på restaurangen. Vi har typ alla servitörer på oss. För vi är de enda här. Stort gäng människor bara. Så Thea, hur är livet? Vi kan fråga henne, vi kan diskutera gourmeträtter. Och vi kan fråga dig om... fråga om karriären, ifall hon har en jobb. Jag rullar roligt lite här nu. Så ni kan, jag vet inte om ni hör när jag pratar där nere, för det är så mycket prat. Men om ni inte gör det så är jag ledsen. För att jag hör ju inte om ni hör mig eller inte. Så att, ja... Oh, hon har ett jobb, Elisabeth. Det visste inte jag. De har kommit hem från skolan och de... Ingen har fått högre. Link har ju redan ett A. Så att när vi kommer hem kan vi ta och... Oj, nu kommer det lite mer människor hit. En utan tröja också. Fint. Och han får ta det där bordet. Så nu är vi inte de enda här. Så tack och lov, för det var lite stelt. Nu kommer vår mat, eller efterrätt. Åh, det ser så fint ut. Ingen får äta. Kan vi ta bild på maten nu? Nej, det kan vi inte. Okej, okay. Ingen får äta. Vi ska ta en fin bild, guys. På den här vackra maten. Den ser verkligen god ut, tycker jag. Oh god. Alltså, det är så fint med de här röda glasen. Så kommer Kristina så bara boom. För typ förstör allting. Nej, men... Så, nu kan vi alla äta. Yay, nu ska vi bara äta fort här. Så, jag tror att jag kommer tillbaka när vi kommer hem. För att de ska ju bara äta upp nu och det kommer inte hända så mycket mer. Så att jag kommer tillbaka när vi har kommit hem. Så, då är vi hemma och ja, det händer inte så mycket mer efter det att jag lämnade TV. Utan de bara åt upp och så åkte de hem. Och nu så har de haft en perfekt tid tillsammans. Så att jättegod mat på en fin restaurang. Ja. Ja, så jag tänkte nu då att vi ska ta Olra Link, så vi ska ta och laga en gourmet-måltid och göra en tårta. Och vi kan göra en... Räknas det som en tårta? Jag vet inte, jag vågar inte chansa. Det finns inte så mina tårtor här mer, tycker jag. Så vi tar på... lagmat.
Och så provar vi att åka ner hela vägen hit. Oj, ungstekskyckling. Jag har aldrig sett det förut. Jag vill ha en sommertårta. För jag har aldrig gjort en sommertårta förut. Så jag tycker att vi kör på en sommertårta. Vem är det som ringer? Är det du? Nej, det är du. Det är din pappa. Nej, jag tycker inte just nu. Jag tycker inte att du ska komma just nu. Så nu ska jag göra lite mat till Link här som kollar på TV. Som ska bli en tonåring idag. Ja, han ska bli tonåring. Och alla sitter här och gör sin läxa. Eller inte alla. Var är alla andra av mina barn? Okej, där är en och där är en. Okej, de är där. Men tjejerna gör sin läxor här tillsammans. Det är synd för att Emma har snart ett A. Hon är redo. Hon behöver bara få upp en färdighet. Och Emma skulle egentligen vara den som skulle ta över challengen. Men spelare klitsade ur sig så att hon lever fortfarande. Och det står nu igen att hon är redo till åldras. Men ja, jag tror jag faktiskt tänker spara lite till på med åldringen. Alltså jag tycker att vi ska få lite mer barn. Åh just det, nu kom jag på det. Ni ville att jag skulle visa släktträde. Det var någon som skrev att de ville att jag skulle visa släktträde i början av varje video. Det är faktiskt ganska smart. Så jag tror jag kanske ska börja göra det. Men okej, här är Kristina. Och här på den här raden är alla hennes barn. Alltså det här är alla Kristinas barn. Ja, det är några stycken. Och sen här är hennes barnbarn. Och det är Linus barnbarn som är, ja, det här är hans familj. Det är ganska svår koppling för att, ja, de här barnen är liksom, han blev utförd i rymden så att, och det händer någonting med spelet så att det där är egentligen en utomjordig, men det ser ut som en vanlig människa. Och de här ska egentligen också vara utomjordingar, men de ser ut som vanliga människor för det är någonting med spelet. Men här har vi halv utomjordingar. Så, ja. Ja, det är ett galet släktträd, I know. Japp. Det är stort och lite galet. Men det är bra, det är fint. Just nu ska vi bara åldra Link och sen ska vi också ta och vänta på att hon ska bli gravid. Lägg till för det slags ljus och Link får komma hit, kom. Kom hit Link, för du ska komma och smaka på glasyren och bli en tonåring. Kom igen, skynda på. Så, nu. Vart ska du nu, Kristina? Okej, bra. Åh, fint. Och Sandra sjunger. Oh damn, han ser inte så dålig ut heller. Han kan fast vara en serieromantiker, han är musiker och han kan vara... Jag tror inte vi har någon som är... Jo, vi har, men det var länge sedan vi hade någon som var romantisk. Så att... Link, du ser inte så dålig ut. De brukar se helt förfärliga ut, men Link ser inte så dålig ut. You are pretty handsome boy. Bara det att dina ögonbryn typ ballar ur lite, men... Annars ser det inte så dåligt ändå. Och du måste gå på toa. Vänta. Vi ska kalla till bord. För alla vill ha en vit tårta såklart. Vem vill inte ha en vit tårta? Och sen ska vi på toa. Okej, musiken. Det räcker. Hon är klar med allting. Han behöver bara göra sin läxa. Det kan göra där. Alla kommer ta en vit tårta sen va? Emma? Ja. Ah, du kommer också. Ja, ah, du kommer ta. Ja, ah, vad bra. Och Kristina kommer också ta den. Hon är jättetrött. Efter den här biten får hon faktiskt gå upp och lägga sig för att hon är så trött. Efter den här tårtbiten får du gå upp och sova. Så att jag tror inte så mycket mer kommer hända nu ikväll. De ska bara äta lite tårta, fira typ. Och sen ska hon lägga sig. Så vi syns imorgon bitti. Så nu har alla vaknat och alla sitter och äter lite frukost tillsammans. Så gulligt av dem. Hela familjen äter frukost. Eller ja, nästan hela familjen. Han tar bara ett bad i skol. Du är klar med badet. Om en halvtimme ska du ut skolan. Du måste hinna äta frukost också. Tack. Åh, Link. Alltså, han ser faktiskt bra ut. Är det dåligt om man tycker att han ser bra ut eftersom att han är vårt barn? Nu har det börjat typ regna jättemycket här ute. Det är jätte...
Det är mörkt och dimmigt och regnigt och äckligt väder här just nu. Inte roligt. Du måste prata med folk, så du måste prata med dem, för du måste få upp din nivå, så du ska bara visa beundran till henne, eller honom menar jag, och följ lagen. Du måste verkligen gå på toa, du mår verkligen dåligt. Spring på toa, du. Spring! Alltså jag vill verkligen att hon ska föra barn nu. Alltså jag vill att hon ska föra barn nu. Alltså hon är trött därmastan, så att det var någon längre dit. Hon borde hinna komma ner hit och ta hand om den här stackars trädgården. Alltså vi gjorde inte det igår för att vi var ju på åt mat. Så att den mår ju inte så bra just nu. Så vi ska bara vattna och skörda allt. Så borde den må bra igen. Och ta bort de här äckliga djuren som är på dem. Spränga bort skadedjur. Åh, vad fin hon är idag. Ja. Okej, alla borde vara på väg till skolan nu. Emma, du är också på väg till skolan, ja. Fick du upp din nivå? Nej, det var inte du som skulle få. Det var du. Nej, det fick du inte. Ni alla behöver upp den nivån egentligen. Förhoppningsvis får de den typ idag eller någonting. Ja, det blir ju helg nu så att. Okej, Kristina, vad säger du om du skyndar på oss? Du också måste gå till skolan. Du är på väg, bra. Du... Nej, du skiter i att gå på toa. Bara gå till skolan, tack. Det är första dagen för dig som tonåring till högstadiet. Så tack för att ni går till skolan, tror jag. Så. Och Kristina tar hand om den här stackars gården. Okej, jag tror hon tar alla skadedjur på henne som en gång. Så jag slipper liksom klicka flera gånger. Okej, bra. Bra, ja. Inte så mycket händer just nu. Vi typ väntar på att Kristina ska föda barn. Hon tar hand om sin gård. Oj, där råkar vi störa till micken. Det är typ rent överallt. De ska bara gå och bestämma lite. Vi behöver verkligen börja skriva böcker igen. Alltså det är helt sjukt. Vi tjänar inga pengar mer på att skriva böcker. Vi måste börja... Oj, vi kan trimma lite också. Så hon kan få gå upp hit och... med adressen. Fortsätt skriva. Du rockar en hyllning till dig. Jag gillar hur mycket färger det. Det är... Oh, hon är ledsen där med flygplanen. Det går inte fort, Kristina. Du kan verkligen börja skynda på dig, snälla. Snälla du, skynda på dig lite. Ja, nu händer det absolut typ ingenting. Jätteroligt. Jag önskar bara att hon ska kunna föra sitt barn någon gång. Det är typ det jag väntar på. Det är det enda jag väntar på ju. Shit, jag babblar mycket nu. Jag bara by the way, klipp mina naglar idag. Ni vet inte hur långa de var jättelånga. Och jag tror inte ni bryr er så mycket heller, men jag tänker berätta det, för det är det enda jag kan berätta just nu, för det finns inget annat jag kan göra. För jag vill bara att hon ska få ett barn. Det är det enda jag vill på riktigt. Små prata med Emma, det kan ni göra också. Alltså hon kan föda när som helst, så varför inte bara föda nu? Du är jättetrött också, Kristina. Varför blir du trött så fort? Varför blir du trött så fort, Kristina? Alltså va? Du kommer inte orka skriva en bok. Du kommer måste gå på toa och typ gå och ta en tupplur. Helt sjukt. Det här lät så konstigt. Helt sjukt. Okej, Julia. Du är typ jättetrött nu. Eller jag är jättetrött. Klockan är jättemycket. Varför sitter jag här och spelar in då? Ja, det är för att jag vill göra en video till er. Mina små kära små... Vad vill du? Ja, tack. Jag tror det är hans pappa. Åh, gud. Jag tror jag kommer tillbaka när typ hon börjar föda eller någonting. För det kommer inte hända någonting just nu. Så shit. Ja. Hon har börjat föda. Hon kommer pissa på sig. Nu. Och hon har börjat föda. Ja, hon har i alla fall börjat föda, guys. Åh, gud. Hon luktar så illa just nu. Hon ska bara... Vi går bara föda barnet. Vi skiter ju hur vi luktar nu. Bara gå föda barnet. Åh, gud. Eftersom hon har fött barnet får gå och ta en dusch. Och hon håller på att föda. Nej, jag flog. Hon är så trött också. Alltså hon kommer inte att svimma med den som föder. Åh, gud. Och det är en pojke! Och vet ni vad? Jag tänker döpa det här barnet till Nemo. Det är typ jag själv som har kommit på namnet. Fast ni kommer på mig jättemycket namnförslag, men ja, Nemo.
Lilla Nemo har kommit till världen, guys! Yay! Och Joakim fick en bebis. Nu måste vi gå och duscha. Och sen måste vi gå och sova. För vi är trötta. Så jag hoppas att ni om den här delen av The 100 Baby Challenge. Om ni gjorde det kan ni inte klicka på tummen upp. Och glöm inte att prenumerera och ge en förslag. Så hörs vi i nästa. Hejdå!